har nu alltså blivit en twist i rättegång där Krippa blivit misstänkt för misshandel mot sin flickvän Linnea. Och antingen så är Krippa en kvinnomisshandlare och då ska han sitta inne för det. Eller så har Linnea ljugit om allting och då är det hon som har begått ett brott i det här fallet. Vilket av dem är det? Då kan du också förklara en sak varför han jolisade mig i lägenheten. För att jag inte ville gå in själv ifall du var där och var aggressiv och skulle ge mig skiten för att polisen kommer sen. Men sluta aggressiv, snälla oss. Det där är bara löjligt. Varför skulle inte jag vara orolig och gå in i din lägenhet då? Jag vet hur du blir när du blir labil. Då vet någon som gäller. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Så kanske jag tar och skickar allt jag har till Liam M. Jag har ingenting att vinna på att favorisera någon av de här. Dum i huvudet, tror inte jag fattar att det är under kamerarbete av er eller? Tror inte jag vet att Julia sitter och skriver? Tror inte jag vet att det ni är på hennes sida? Du vet att det är den största jävla lallande jävla fitta som har gått i baskor? Hon ska inte ha spänn av någonting. Hon har inte varit självförsörjande för fan. Du kommer nicka oss in och säger nu är det 57 år de vill ha. Jag är livrädd för att du hade gett upp då. Ja, det hade jag. Då hade jag gett upp. Om man skulle säga att jag skulle sitta 7 år för det.